Du, för bara några dagar sedan sa det moderata kommunalrådet i Staffanstorp, Christian Sonesson, att han tycker att det är dags för Moderaternas partiledning att börja förhandla med. Vad tänkte du när han sa det? Ja, men det är ju, det kan vara inte så förvånande eftersom han själv styr sin kommun med vårt stöd. Och överhuvudtaget får man väl säga att Moderaterna i Skåne och i viss utsträckning i Blekinge har en mer nykter syn på verkligheten än vad den moderata partiledningen här i Stockholm har. Jag tycker att de borde, det gör man säkert också även om man kanske inte säger det utåt, men det är klart att man under den här mandatperioden måste titta på hur det fungerar i till exempel Sölvesborg eller Staffanstorp eller Hörby eller ja, vilka kommuner det nu kan vara där vi har samarbete antingen i maktposition eller i opposition. För man kommer att se att det är väldigt fruktbart och jag hoppas att man har tagit intryck av det. Vilken är din förklaring till att ni släpps in i värmen i delar av Skåne och Blekinge men inte på riksplanet? Ja, men vi är ju inget nytt fenomen på samma sätt kanske i Skåne och Blekinge. Jag har själv funnits med i kommunpolitiken i 20 år. Vi är ju ett naturligt inslag idag i Sölvesborgs kommunpolitik och nu styr vi dessutom. Vi har ett sverigedemokratiskt kommunalråd och kommunstyrelseordförande. Det är ju ett resultat av att vi har funnits med väldigt länge. Och de andra partierna känner oss och vet vad vi tycker och vet att det finns beröringspunkter och vet att vi kan samarbeta. I riksdagen har vi funnits med i 8 år. Och det kanske tar lite längre tid. Skiljer sig skåningar och blekingar från folk i övrigt i landet? Ja, men vi är nog lite klokare i Skåne och Blekinge. Jag själv är ju född i Skåne och sen uppväxt i Blekinge. Så att det är en utmärkt kombination. Nej, egentligen så tror jag kanske inte att det är så stor skillnad. Utan det handlar, för oss, som jag ser det, min analys är att vi har funnits med längre i Skåne och Blekinge än i övriga landet. Och därför så ligger vi också lite före i utvecklingen där. Vi har gjort det under, vi brukar säga att det ligger ungefär en mandatperiod före i liksom utvecklingen. Nu kommer ju andra delar av landet i kapp, både resultatmässigt och organisatoriskt och så. Men vårt parti har ju haft varit längre fram i utvecklingen i Skåne och Blekinge än i övriga landet. Jag tror att det är det som är förklaringen till att vi också har kommit längre i vårt förhållande till andra partier. Där.